Ja, hej och hjärtligt välkommen ombord och hänga med i en kupptävling här som är Bergare Marina Cup, och det är tävling för ACC-båtar, race nummer 2 i Malmö, och det är cirka 6 sekundmeter här tror jag i vind. Och vi seglar det 8 båtar som är motståndare här mot mig. Och vi går alla här på en kryss upp mot första rundningsmärket. Vi fick en skaplig start så fältet är ganska samlat. Det är en eftersläntare där som fick 2 stycken som fick förmodligen göra någon penalty-sväng strax innan start. Men jag ligger med ganska bra i alla fall, och vi ligger på en samlad grupp här i början. Jag har designat banan själv och lagt in alla sådana här bojar och så, hur man ska köra. Och jag har lagt in dessutom flygplan och helikoptrar och övriga skepp och så vad jag vill ha dem. Och det är ballonger och så vidare. Så allting ska se mer verklighetstroget ut. Och jag tycker verkligen att det gör det. Det är dessutom med det här programmet man har där man kan göra avancerade kameravinklar och medflygningar så här. Så blir det väldigt professionellt utan att skryta. Det är ju inte jag som har gjort själva programmet. Men effekterna använder jag ju då så mycket jag kan. Och jag har haft nytta av det här i att jag tidigare har jobbat med tv och videoproduktion. Så för mig har jag lite fördel av det då tidigare när det gäller den här inspelningen. Det här Virtual Skipper 5 är det mest verklighetstrogna man kan hitta idag. Det är en riktig simulator kan man säga. Spelar man på det absolut svåraste läget så finns det ingen chans att några nybörjare kan hänga med. Utan då är det arkadläget som gäller. Här seglar vi i expertläge. Så jag får så mycket motstånd jag klarar av. Jag klarar inte det allra mest avancerade än så länge. Båten har jag också designat själv här då. Och jobbat med den väldigt mycket då i Photoshop. Så jag har gjort ordning segel och allting sånt där. Så det är lite transparens där som man ser igenom seglen, för ibland är det trångt och besvärligt när man ligger tätt intill, så ser man inte, så är det väldigt lätt att kollidera. Det är fråga om farter ibland upp mot 30 knop i de här båtarna, så det är väldigt snabba båtar. Alltså de kommer in på lite olika vinklar beroende på hur de har utnyttjat vinden. Och jag är tvungen att väja undan där och hamnar långt ut här ifrån det spår som jag ville ha. Nu tror jag åkte på en penalty där och måste göra en sväng inom 60 sekunder. Så varje penalty där resulterar i att man får göra en penalty-sväng. Så är det en sån här sväng i 160 grader. 180 blir det väl. Nej, 360 blir det ju runt. Förlåt mig. 360 grader helt runt. Och då kostar det ju placeringar som du förstår. Om man ska hålla på och göra många sådana där. Det kan vara helt avgörande i slutet. Nej, det var inte jag som åkte på penalty där, utan det var den båten som
orsakade det. Så att han fick göra en pendeltillsväng där bakom. Såg jag nu. Här är ner mot rundningsmärket här och vi ska följa och se hur det går. För ofta är det så att vid de här rundningsmärkena, det är där det brukar hända saker. Ofta är det då där man drar på sig penalty om det är många båtar och trångt. Så. Du ska veta att de här båtarna är 25 meter långa och kölen sitter nästan i mitt rakt under masten. Och där sitter också rodret i närheten där. Så att när man svänger med sådana här båtar så är det oerhört snabba reaktioner. Så man kan nästan svänga 90 grader i full fart. Det går ju inte för att flyga man rätt i vattnet. Men de som befinner sig i fören då får sig en riktig tur, borde tro. För det går snabbt när man kommer i höga hastigheter och vrider om rodret. Så det gäller att passa sig för de här reaktionerna då. Så man lika mycket som fören pendlar, lika mycket pendlar också akten. Så har man en båt på sidan om sig får man verkligen se upp så man inte slår över för hastigt, för att då går akten i relingen på båten bredvid. Det är inte så väldigt byig vind här. Det är lite kastbyar ibland, men det är inte så farligt. Det är inget någon fara när det gäller att köra på Genua. Men det är värre när man kör med spinnaker uppe och det kommer kastbyar, för då kan det vrida ner båten eller man kommer helt ur kurs och tappar färdriktningen om det kommer en kastby och griper tag i spinnaken. Det är oerhörda krafter som är i vinden då när det är så stora segel, så att det gäller att tänka sig för verkligen vad man har, vindriktningen och vad som kan hända med båtar runt omkring och så vidare. Jag har kört upp mig bra här och är nu uppe på 3:e plats, tror jag det är. Jag låg ju ganska långt tillbaka men har gjort några bra manövrar här så att och fått en bra linje. Så jag har kört upp mig fint här. Det viktiga är att försöka gå så rent som möjligt. Så man inte åker på penalty för mycket, för att det får regelkonsekvenser. Så att man hamnar för långt bakom och börjar på får göra chansningar då för att hinna ikapp och bryta in tidigt och så vidare. Och det brukar bestraffa sig så att man åker på ytterligare penalty. Så att det bästa är att segla bra och rent och satsa på att istället ha bra utrymme till båtarna och kunna göra lite vidare svängar i så fall. Genom detta rullningsmärk ska vi se hur det går. De första båtarna hade ju inget problem för de var inte så tätt ihop. Jag har också långt till framförvarande så att, och bakom finns det ingen båt, så att jag gör som jag brukar göra. Jag går ofta lite mer tajtare sväng och försöker avancera tidigt. Och där har jag väl min, kan vi säga då, starka sida, att jag lyckas ofta avancera där det är knixigt och lite mer så där man behöver jobba snabbare och göra snabba beslut. Där brukar jag vara lite kvickare och dra fördelar av både vind och så vidare, så att där ser jag min chans att kunna avancera, så gör jag det på sådana där platser. Och här ser du har jag kört upp mig ytterligare lite grann. Så nu ligger jag och fightas här för att nå första placering.
det är ofta så där när man får orolig vind så kan spinnrackarna börja på att fladdra och så där, och då tappar man fart. Så det gäller att försöka hålla spinnacken så fylld på rätt sätt. Man får rätt vinkel mot vinden. Ibland får man göra en liten sväng om och köra på lite annorlunda sätt och köra kanske ur spåret, men satsa på att komma in i en annan vinkel in mot rundningsmärket så att man får med högre fart. Så ibland förlorar man på att gå en viss sväng ut ifrån idealspåret, men om man planerar sin segling mer långsiktigt så kan man beräkna så att när man ligger sen i idealspår från en annan vinkel så tjänar man genom att få så mycket högre knopfart in mot rundningsmärket. Så det gäller att tänka i sekunder här och grader där man kan vika av och vika in. Det där är en hel vetenskap och det håller jag på att lära mig här. Men jag har kommit på de flesta grundläggande i alla fall tricksen för att hänga med. Nu viker han av där och går ut och tar vind på lite annorlunda sätt. Jag ligger kvar och ser, då kommer jag att ta ner spinnacken där för att se om jag kan få upp högre fart. Pröva det ett tag. Jag följde med ut där i det spåret som han gick. Jag låg ju redan förresten lite mer till höger redan från början. Så han vek ju av sig mer framåt framför mig. Jag är den enda som kör med Genua. Men jag tycker inte jag förlorar så mycket. Men jag upptäcker nog att jag bör sätta Genua eller spinnaker igen alldeles strax här, så att jag hänger med i alla fall med Genuan. Och tar in faktiskt där, ja. Så jag tog in några meter där på det. Så ibland så kan det löna sig. Ja, jag har faktiskt tagit in det. Men nu gäller det då om man ska, nu tycker jag har sån vinkel så att jag bör sätta spinnaker igen. Och det märker jag att jag förlorar några meter igen. Så de metrarna jag tog in, de tappar jag plötsligt. Men det där är olika val man får göra och får man pröva sig fram. Det viktiga är att inte hålla på och laborera för mycket med spinnackers och sånt om man har båtar tätt intill sig. För att det brukar bli kursändringar ganska ordentligt ibland när man har vinden lite snett från sidan. Där sätter jag i alla fall spinnaker och beslutar mig. För jag vet att när jag rundar märket där behöver jag ha hög fart. För nu kommer jag få vinden mer rakt bakifrån. Så att nu har jag valt att sätta spinnaker här. Och jag håller ut mer som du ser. För att undvika att båten bakom mig ska komma ikapp mig och köra på mig. Jag ser vilka förändringar det blir, kursändringar. Så den båten åkte på en penalty, tror jag. Direkt när jag satt upp spinnaken och slog i båten på sidan om sig. Jag bryter in tidigt där och får genast vinden hastigt där in i spinnaken. Och det gjorde jag nog tjänar jag nog säkert en 4-5 meter på det. Den svängen. Så alltså de här skeppen du ser som ligger, de har jag lagt in. Jag kan flytta dem och lägga dem
vad jag vill. Och jag kan också få dem att segla på olika spår som man bestämmer om de ska eller liksom köra de här stora skeppen. Och det finns ju mindre båtar också. Då kan jag bestämma hur de ska åka om det är så. Men jag har valt att lägga alla båtar still för att det är svårt nog med att segla som det är nu. Så ska man ha båtar som rör sig framför och åker så kan det bli väldigt krångel. Men som du ser helikopter som flyger kring här och flygplan och så hela tiden. Där har jag gjort en snitslat eller gjort en bana som jag rundat så att ja, det är olika rundningar så att det ska gå alldeles i närheten av det vi seglar så att det ska se mer naturtråkigt ut. Här blir en tät segling efter detta. Så vi går upp mot den här stora den här kryssaren här. Tätt intill. Så det gäller att utnyttja centimetrarna som finns. Vi går tätt intill den här utan att slå i den. Jag har ännu så länge inte åkt på penalty vad jag har märkt. Utan jag tror jag har gått ren så långt. Här går vi nu ner i hamnen mot nästa rundningsmärke. Så ut ifrån detta tror jag vi har lite medvind. Men inte riktigt så bra medvind så att vi kan sätta spinnaker. Jag tror inte det. Det verkar inte som vinden ligger riktigt så. Nu går det ju inte mer än mellan 12 och på sin höjd 15 knop här inne i själva hamnen. På lite andra vinklar går upp mot 18 knop. Här ser du en ballongvy över hamnen. Det gäller att tänka sig för nu så att jag inte men jo, vi sätter spinnaker här direkt, ja. Och det ser du att en del satte redan innan märket är. Det var vågat. Och det var ju tydligen en större fördel att köra med spinnaker där i den vinkeln. Men vi tog ner spinnaken, men jag tjänade ytterligare där som du ser metrar. För där är min starka sida, det är att runda bra och få upp segel bra och få ner segel bra. Så jag lyckas här komma upp i ledning. Och det blir tajt här så jag får se upp verkligen så jag inte slår i. Jag har mitt spår och siktar, men jag tror jag väljer att försiktigt gå ut ifrån mitt idealspår. Jag går och bryter mig ut där lite grann för att inte slå i honom. Det är bättre det att segla lite grann då, lite sämre kanske på sidan om, men att åka på en penalty. Så jag går ut någon meter här och lyckas hålla undan så jag inte förlorar på det.
i fart, utan jag är väldigt noga här med att hålla reda på knopmätaren, men jag märker hur långt ut jag kan gå. Men det håller på att straffa sig, för då kommer ju båten upp. Jag ger utrymme för båten som ligger på 3:e plats där att komma upp, så att jag förlorar väl kanske några metrar och han tjänar på det. Jag har kvar, nu korrigerar jag kursen gamla där. De sätter båda 2 spinnackers medan jag ligger kvar och bryter in här mot bojen. För att inte riskera någonting gjorde jag så. Och istället väljer att sätta spinnackerna på vinden i ett annat läge. Så att jag vet att jag är absolut säker på att det inte ska ske några intermezzo med att spinnacken börjar på fladdra eller. Och det lyckades ju, så att jag tjänar säkert ytterligare meter här inom den manövern. Så tror jag tjänade en 4-5 meter till. Och kom med spinnacken här så länge jag kan för att driva på i svängen. Utan att riskera att den nu börjar på fladdra, och då måste jag snabbt ner här med spinnacken så att jag får upp genman. Jag kunde ju ha satt den kanske lite tidigare genman för att få den optimala. Men de metrarna jag tjänade håller ända in i mål. Så det var en framgångsrik seglats. Jag låg på 6:e-7:e plats här ett tag, 6:e, 5:e eller 6:e plats i starten, men körde upp mig till seger. Ja, tack för att du hängde med på den här seglatsen och välkommen att hänga med på den 3:e ATC-racet.